Hej Bente. Se här. Jag skulle ha tagit mig en kopp kaffe. Alla sover hemma. Och jag bara går ut och går här med strand. Jag hoppas du har det bra. Jag hoppas du inte sliter med för mycket jobb. Och jag ska ge dig ett råd. En gång till. Bli fri. Dritt i hela systemet. Bli lycklig. Du måste finna ut vad det är som gör dig lycklig. Och ta den. Ta chansen. Ta chansen. Bli lycklig, Bente. Du är en god man. Du förtjänar det. Gott nytt år.